större än allt vi ser, Herre. Fader, jag ställer mig till ditt förfogande. Låt mig få säga det du vill att jag ska säga idag. I Jesu namn. Amen. Jag ska tala om någonting som är jätteviktigt. Först ett bibelord som Gud sa att som alltid ska börja med. Och det är andra krönikeboken 16 kapitel vers 9. Och där står det så här. Guds ögon far överför hela jorden. Och när det står sådana saker, då tänker jag alltid, men varför gör de det? Jo, Guds ögon vill se hur ditt hjärta ser ut. Varför vill han se hur ditt hjärta ser ut? Jo, om du har hängivit dig till honom, då vill han ge dig sin kraft. Alltså finns en hemlighet här, att vi kan få Guds kraft. När vi hänger oss till Gud. När vi liksom säger Gud, jag vill jobba för dig. Gud, jag vill veta mer om dig. Gud, jag vill prisa och tacka dig. Då kommer Guds kraft över dig. Och du behöver det. För jag behöver det varje dag. Jag har ett ämne för den här predikan. Det är också som en typ, som en undervisning. Och det är, varför kom Jesus till jorden? Det kan man ju fråga sig. Men Bibeln svarar faktiskt på det. I Lukas 19:10 står det så här. Ty
Människosonen har kommit för att uppsöka och frälsa dig som var förlorad. Alltså, Jesus kom för att rädda människor ifrån det som vi vet, det som är där nere. Han vill att vi ska komma upp istället. Och på vilken grund så kunde Jesus säga detta? Och då ska vi titta i Lukas 4. Lukas 4, där har vi lappen. Vers 17 till och med 19. Där står det så här. Då räckte man åt honom profeten Jesajas bok. Och när han öppnade boken fick han se det stället där det stod skrivet: Herrens ande är över mig, ty han har smort mig. Gud har alltså kallat Jesus, och Jesus har gått in i den kallelsen. Han har sänt mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga, till att predika frihet för de fångna och syn för de blinda. Ja, till att giva de förtryckta frihet och till att predika ett nådens år ifrån Herren. Och så la han ihop boken och så satte han sig. Alltså, han kom för att predika om det som vi brukar predika och det som vi hör i kyrkan då. Och varför gjorde han det? Varför kom han? Jo, i 1 Johannes 3 och 8 så står det så här. Ska vi se här. Johannes 3, det ska finnas. Ja, 10 också här. Ska vi se, Johannes 3. Jag är tvungen att läsa det där. För det var lite mer. 8. Det var 4:8. Jaha, det stämde inte med Johannes. Det ska vara 1 Johannes. Det måste vara den här istället. 3:8. Han kom alltså på grund av detta. Den som gör synd, han är av djävulen. Ty djävulen har syndat från begynnelsen. Och just därför uppenbarades Guds son, för att han skulle göra om intet djävulens gärningar. Jesus kom alltså för att se till att de gärningarna som djävulen vill utföra, att han inte ska kunna göra det. Och då, vilka gärningar är det då som djävulen gör? Jo, i Johannes 10:10 så står det: tjuven kommer allenast för att stjäla, slakta och förgöra, men jag har kommit för att de, alltså du, ska ha övernog, alltså överflöde. Och sen när Jesus hade talat då i hela det här Johannes kapitlerna 6-11, som talar om många saker, och många tvivlade, till och med Jesu lärjungarna tvivlade och missförstod Jesus. Till och med lärjungarna, kanske du också missförstår när du börjar läsa. Och Jesus frågade dem: vem säger människorna vem jag är? Och de svarar: ja, människorna säger att du kanske är Johannes som är uppstånd från de döda. Eller Elia, eller Jesaja, eller Mose, eller någon annan av profeterna. Och då säger Jesus till dem: men vem säger ni att jag är? Och Petrus svarar då: du är Messias, den levande Gudens son. Då säger Jesus det här: detta har inte kommit från dig själv, utan detta har min fader uppenbarat för dig. På denna uppenbarelse, eller klippa som står, ska jag bygga min församling. Och då har man ju misstolkat det här då, att det är på Petrus som man ska bygga en församling. Personen Petrus. Och därför kommer påvedömet dit. Och påven ska liksom vara inkarnation då efter Petrus. Men det var inte det Jesus menade, utan på uppenbarelsen om Jesus, Guds son, som har kommit. På den uppenbarelsen skulle han bygga sin församling.
Många människor och religioner säger också massa fel. Till exempel buddhisterna. De säger att Jesus bara var en vis man. Hinduisterna tror att Jesus är bara en av deras miljoner gudar. Muslimerna tror att Jesus bara var en profet. Agnostikerna, alltså tvivlarna, de som inte tror att Jesus bara var en rebell, en upprorsmakare. Ateisterna, de tror att Jesus bara är en påhittad person. En del kristna tror att Jesus bara skapade en religion som kallas för kristendom. Men riktigt kristna, de vet att det är Jesus som är Messias, Guds son. Men när Jesus kom till jorden för att visa sig som Guds son, så ville han uppenbara att Gud är våran far. Glöm aldrig det, att Gud är våran far. Och att det viktigaste frågan är då: var vill du hamna när du dör? Det är många som jag har frågat, och de flesta svarar: jag vill hamna i himlen. Men alla hamnar inte i himlen automatiskt, utan det är bara en enda väg att få biljetten till Jesus Kristus. Den som har Jesus Kristus har det eviga livet. Och svaret på den där frågan, hur kommer jag dit till himlen? Och det är alltså, biljetten till himlen står i Romarbrevet 10, 9 till och med 13. Och där står så: ty om du i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt Jesus ifrån de döda och med din mun bekänner att Jesus ska vara din Herre, då blir du frälst, du blir en kristen. Och så vers 13: ty var och en som åkallar Herrens namn, Jesus alltså, han ska vara frälst, alltså kristen, han får biljetten att komma till himlen. Alltså, Jesus kom till jorden för att tala om att det finns ett liv efter döden. Ett liv i himlen och inte ett liv där nere med djävulen. Men det här sker inte automatiskt, utan man måste ta ett beslut. Man måste se till att det blir verkligt, och det sker genom munnen. När du med din mun bekänner Jesus Kristus som din Herre, då blir du frälst, räddad. Och då gäller det hela livet. För Jesus kommer in i dig och han hoppar inte ur dig. Och jag har gjort så mycket fel, han har hoppat ur. Nej, han hoppar inte ur. Men han kanske inte tycker om det du gör. Och då frågar man sig då, men vad är då evigt liv? Jo, evigt liv svarar Bibeln också på. I Johannes 17:3. Då står det så här: detta är evigt liv, att de känner dig, den enda guden, sanne guden, och den du har sänt, Jesus Kristus. Alltså, evigt liv är att lära känna Gud och Jesus Kristus, hans son. Då det handlar om evigt liv. Evigt liv är att du kommer till himmelriket när du har tagit emot Jesus. Har man inte tagit emot Jesus, då hamnar man där nere. Och vad detta innebär, det vet vi inte. Men Bibeln talar om den fattige mannen som låg utanför den rike mannens hus. Och han fick ingen mat och han hade massa sår i kroppen. Och den rike mannen dog och hamnade i dödsriket. Och Lazarus, som han hette, blev förd av änglarna till Abraham och fick sitta i knät hos Abraham. Och då ropade den här rike mannen som var i dödsriket: fader Abraham, kan du inte skicka Lazarus och doppa sitt yttersta finger och svalka min tunga för att jag lider så? Och då säger han: du har ju valt, du är där. Det går inte, det är ett svalg mellan oss.
Lazarus kan inte komma dit och du kan inte komma hit. Det finns ett stort avstånd mellan himmelriket och dödsriket. Och då säger han, ja, men kan du inte skicka tillbaka Lazarus till jorden och tala om att för mina bröder så de inte hamnar här. Och då säger Lazarus, eller säger Abraham, att de har ju lagen och profeterna. De hade ju bara gamla testamentet på den tiden. De vet vad det handlar om. Och valet är ju frivilligt. Vill man hamna där eller vill man hamna där? Men de flesta vill hamna där. Men ändå väljer de att hamna där nere. Visst är det märkligt. Och de mesta tänker som så. Och jag måste först bli en god människa. Då kanske jag kommer i himlen. Det spelar ingen roll. Du kan kämpa hur mycket som helst. Du kommer inte till himlen om du inte har Jesus i ditt hjärta. Det är hemligheten. Och det får vi inte missa. Ja, man kan ju fråga sig, hur ser det ut i himlen? Imorgon är det 3 år sedan jag dog och var i himlen. Så jag vet hur det är. Är det någon här som inte har hört att jag har varit i himlen för 3 år sedan? Hand upp. Ja, det är några stycken. Då ska ni få höra det. Det var så här att jag bytte min högra höft en andra gång. För att den första hade brutit av och hade gått sönder. Och då sa läkarna att ja, byter man höften den första gången då kan det ta ungefär 3-3,5 timmar. Men ska man ta ut den där biten som sitter fast och byta till en ny höft, då tar det kanske 6 timmar. Så det, du får vara beredd på det. Ja. Och jag gick ju med på det. Jag blev så vaknar jag när de drog mig på sängen. Och då säger de, kör honom till uppvakningen. Nej, jag har så ont. Jag har så ont i min vänstra arm. Och varför har du ont? Så kom läkaren. Har du kramp? Ja, det är nog kramp. Jag har så ont i min vänstra arm. Fort kör honom till intensiven. Han har legat i mer än 10 timmar i samma läge. Han har fått celldöd. Och det fick jag reda på sedan. När cellerna börjar dö, då slås njurarna ut och levern och alla funktioner i kroppen börjar ge upp. Och där låg jag då på intensiven och det var 2 sköterskor, en äldre och en yngre. Och de körde 18 liter vätska i mig. Så runt båda armarna hade jag sådana infarter som de sprutade in vätska i kroppen. Och jag var ju ganska medvetande men ibland var jag borta och så kom jag tillbaka. Och vid det tillfället så bakom de här 2 sköterskorna så stod det helt plötsligt 6 stycken demoner. Och ni vill veta hur de ser ut så vi vill bara titta på barn som nu spelar på de här spelen och skjuter på de här demonerna och den här kampen och sånt. De var så väldigt olika ut, väldigt hemska figurer. Och då frågade jag, vad gör ni här? Vi är här för att döda dig, sa de. Aldrig i livet. Försvinn i Jesu namn, sa jag. Då kom det 4 stycken änglar i guldutrustning och gick emot demonerna och jagade iväg dem, så var de borta. Och så efter ett tag så kom de där 6 demonerna tillbaka. Men vad gör ni här, sa jag. Ja, men vi är här för att döda dig, sa de. Nej, aldrig i Jesu namn försvinn. Då kom de där 4 änglarna igen och jagade iväg dem. Och det hände en gång till. Så 3 gånger kom dessa demoner. Och jag fick säga i Jesu namn. För det är en hemlighet. I namnet i Jesu namn försvinn. Det är en kraft. Och då började hända saker i andevärlden. Så änglarna jagade iväg dem en sista gång. Och sen var det ju så att Sara ringde till uppvakningen. Ja, men han är inte där, han ligger på intensiven. Det har blivit lite komplikationer. Då började hon be väldigt starkt och så här att jag skulle klara mig. Men det som är ännu märkligare, det var att Johanna, det här var ju på natten. Och Johanna var i Nya Zeeland. Och så ringer hennes telefon. Och så tittar hon på telefonen, inget telefonnummer, inget namn. Och då säger hon, men Gud, vad är det här? Och då så svarar Gud, så säger, din pappa är död. Och hon börjar be på en gång. Nästa upplevelse, det var att jag var i himlen.
Och om vi tänker oss att han är Jesus, nu är det inte han Jesus, men vi tänker så här. Så avståndet alltså. Så Johanna stod här lite grann framför mig och jag stod vid sidan om henne. Och så säger hon till Jesus. För det första, hur såg Jesus ut? Jo, han hade guldlockigt hår och skägg och vita kläder, ett guldbälte. Och han satt där och till höger om honom satt det fullt med människor i vita kläder och tittade på mig. Och till höger om Jesus så var det ungefär 4x4 sånt här. Fyrkan. Och det var drapererat med massvis med tyger och där lyste ljus ändå igenom. Det var alltså Gud. Så till höger om Gud satt alltså Jesus. Och Jesu ögon var som eldslågor. Och då så sa han Jesus att, eller Johanna sa till Jesus: Jesus, min pappa är död. Han ligger där nere. Och så tittade jag ner, då fick jag se mig själv ligga långt nere i en sjuksäng. Det var jättelångt, det var, ja, jag vet inte hur långt det var, men en liten figur som låg i en sjuksäng. Och så säger hon: men Jesus, min pappa, han ska bli minst 96 år. Gör någonting. Och Jesus bara log. Och så säger hon en gång: men Jesus, gör någonting. 96 år ska han bli minst. Och så säger Jesus, han pekar neråt och så säger han: okej, säger han. Och så pekar han neråt. Och när han pekar neråt så kände jag bara vroom, så här i min kropp. Och nästa upplevelse var att jag låg i sängen och där kramade mig den där äldre sjuksköterskan. Och så säger han: vi lyckades rädda dig. Så jag måste ha varit död en liten stund då och varit i himlen. Och då berättar han att det hade gått 8 timmar hade de kämpat med mig där nere på intensiven för att få bort det här giftet. Och när de här infarterna, det var som ringa. Och jag var uppblåsen när jag då ytterligare nästa dag fick komma upp på avdelningen. Så var jag tjockare eller uppsvälld av det vattnet som skulle. Och i vanliga fall brukar man ligga högst två dagar efter en sån operation. Men jag fick ligga 6 dagar för att få bort vätskan som de hade kört in i kroppen. För att hindra det där. Gud är verklig. Jesus är verklig. Änglarna är verklig. Och demonerna är verklig. Så det är ingenting att leka med. Det gäller att vara på den rätta sidan. Eller hur? Jag har några saker till att säga här. När man då har blivit en kristen, då hamnar man i Guds riket. Ja, men det, Guds rike pratar om. Guds rike är där uppe. Ja, men Guds rike ska också vara här på jorden. Guds riket. Och vad innebär då Guds riket? Jo, jag har några punkter här. Alla som kommer in i Guds rike blir förenade och försonade med sin himmelske fader. Alla som kommer in i Guds rikhet blir upprättade till sin fulla position och sina fulla rättigheter som Guds barn och Guds rikets medborgare. Påtänkt senare. Kom ihåg, ingenting är automatiskt utan det måste lösas ut i ditt praktiska liv. Det räcker inte att det står massa saker i Bibeln och du läser det och tycker det är jättebra. Du måste säga, det där vill jag ha. Du måste med din mun förlösa, det här gäller mig. Det här vill jag ha i mitt liv. Då har du förlöst det. Då är det inte bara teori. Punkt 3 då. Alla som kommer in i Guds rike räddas från synden och djävulens hemska grepp och får Guds gåvan. Evigt liv. Det var det jag talade om alldeles nyss. 4. Alla som kommer in i Guds rike vinner tillbaka allt det som Adam och Eva förlorade i syndafallet. Alla som kommer in i Guds rike får återigen den auktoritet här på jorden som Gud hade tänkt från början. Förklara. Ja, det står så här i Bibeln. Att om du säger till detta berg, kasta dig i havet, så ska berget lyfta sig upp och kasta sig i havet. Men om du inte tvivlar så kommer det ske så.
Och då många säger, ja det står i Bibeln man ska kasta berg i havet. Min kompis han sa det, men jag kan väl inte kasta några berg i havet. Nej, du kan väl ta en liten småsten som har så liten tro. Och så skojar vi lite grann om det. Jag sa det, och jag har frågat också, vad då kasta berg i havet? Till och med träd ska man lyfta upp med rötterna och kunna flytta till ett annat ställe. Det är mycket bildspråk i Bibeln. Och bildspråket här är så här. Om du har tro som ett senapskorn, alltså liten tro, ska du kunna säga till detta problem som du har framför dig. Som känns som ett berg eller ett träd som sitter fast med rötterna. Hänger du med? Du ska säga till problem. Till exempel om det är ett problem att det är någon som är så sjuk så att det finns ingenting att göra. Det är helt hopplöst. Det är kört. Men om du säger till detta problem. Det kan vara cancer. Det kan vara sjukdomar. Det kan vara benbrott. Det kan vara vad som helst. Ibland måste vi säga till detta problem att det ska sluta. Till exempel, jag var på ett scoutläger, jag tror det var 1977, och då hade en pastor som heter Carl-Göran Lind. Och så åkte vi dit några dagar före, och det var på en sån där, vad hette det, där man hade för djuren för ute på fälten. Fäbodvall. Och där var det ju fina ängar där vi skulle ha tälten och så. Men det var också ett par stenhöga som var ganska breda och ungefär så här höga. Man hade slängt upp stenarna så här för att kunna använda de här åkrarna. Och när vi kom där så helt plötsligt fick jag se då fullt med ormar. Och det var huggormar. Jag sa, ni har valt mig till lägerchef. Jag åker hem, jag vill inte vara med. Tänk om någon av barnen blir bytna av en huggorm och dör. Och jag ska ta ansvaret. Tror inte du på Gud? För jo, det är klart jag tror på Gud. Ja, men då ska du få lära någonting nytt, sa han. Så gick han fram till de här stenhögarna. Och så säger han så här. I Jesu Kristi Nazarens namn, jag talar till er ormar. Ni får inte bita någon. Och ni ska hålla er undan i Jesu namn. Och så, ja, nu kommer ingen att bli biten, sa han. För att nu har jag befallt bort ormarna. Det är inte klokt, sa jag till honom. Det där kan väl inte fungera. Och så nämnde han bibelordet. Problemet. Stort som ett berg. Du har fått tillbaka auktoriteten. Du måste använda den auktoriteten. Och ungarna kom. Vi var kanske bortåt 150-200 ungar där i skogen och sa. Och efter lägret, det var faktiskt en kille som råkade trampa på en huggorm, men blev inte biten. Ingen blev biten på hela det här lägret. Och då tänkte jag, det var han som var klok, det var jag som var dum. Och jag tror att det är saker vi behöver lära oss, att om Jesus kunde göra massvis med säger och sen har vi Jesus inom oss, så måste vi också kunna göra en hel del saker som Jesus gjorde. Och så det sista här. Alla som kommer in i himmelriket blir en kungslig och helig präst för Gud och kallad att fylla jorden med kunskap om Guds rike här på jorden. Och då så kan man fråga sig, en personlig fråga till dig. Vill du också vara med och sprida det glada budskapet och gå in i den kallelse som Gud har för dig? Den frågan kan du bara besvara inför Gud. Den behöver du inte besvara inför människor. Men det kan ju vara bra att du talar om det för någon ledare i församlingen. Att jag skulle vilja vara med och göra det här. Hur kan jag ställa upp i församlingen och göra någonting så att Guds riket växer och blir känt? En liten sak som Herren påminner mig om nu. Hur många är vi här, Lars? 22 personer. I onsdags var vi 20 personer på Alfa
Lärjungaskola och Almasira. Nästan lika många som är här var på Alfa, Lärjungaskolan och Almasira. Och ändå är det massvis med människor här som inte var med. Varken på Lärjungaskolan eller på Alfa. Att gå på Alfa för de första grunderna är jättebra. Och de flesta av dem som kommer, de har ingen tro. Men de skulle vilja veta vad det innebär att få en tro. Och nu de som är kristna och vill veta mer, få lära sig mer, de borde komma på lärjungaskolan för att bli utrustade. Varför säger jag detta? Jo, för att på lärjungaskolan i onsdags så undervisade jag lite grann om Jesus. Och då tog jag upp en hel, ja, jag tror det var 5 eller 6 stycken bibelställen där Jesus säger, jag är. Jag är. Och sen börjar Gud prata med mig här. Att det finns många sådana ställen. Till exempel Johannes 10, 11 och 14 står, jag är den gode herden. Och det finns på många ställen. Nu tar inte jag bibelställen, jag säger bara de här ställena. Jag är livets bröd. Vadå livets bröd? Ska vi äta Jesus? Nej, Jesus är också ordet. Men vi ska äta ordet. Och jag brukar säga så här. Att vi äter ju mat varenda dag. Ibland äter vi för mycket så att vi får en stor mage. Det är ungefär som den där kvinnan som var här. Och jag frågar. Ja, och så säger hon. Åh, ett nytt ansikte. Så tittar hon på mig. Och då kunde inte jag låta bli. Jag sa, ja, vad tycker du om kroppen? Så tittar hon på mig en stund och så säger hon, ja, du har ganska stor mage. Men det, man får ju stor mage om man äter lite för mycket. Och det ser vi och andra ser det. Och om du har ganska mycket kunskap som du har lärt dig i skolan och på jobbet och allt och böcker och sånt. Det är din själ som får kunskap. Och man märker att den här har ganska mycket kunskap. Jag tänker ibland på Andreas. Han har en otrolig kunskap när det gäller det gamla nya testamentet. Och minne på kungar och allt det som han undervisar om. Helt fantastiskt. Men vi har en ande också. Vi har en kropp, vi har en själ. Men vi har en ande. Hur får anden mat? Anden får mat genom ordet. Genom att äta brödet som är Guds ord, som är Jesus. Jesus säger också på flera ställen, min mat är att göra Guds vilja. Det står på flera ställen. Min mat är att läsa Bibeln. Det är Guds ord, det är Guds vilja. Och som en kille sa, som blev, han är pastor i Schweiz nu. Han var 18 år när jag var i Bulgarien. Så frågade han mig, kan du tala om för mig varför vissa kristna är mer kristna än andra? Jag menar, han menar som så att han såg att vissa hade mer kristet liv än andra. Och då sa jag till honom, det beror på att han har ätit mat. Han har läst Bibeln varje dag. Så det är en uppmaning. Vill du ha mer av Gud, läs då, ät andlig mat. Och så kommer Jesus säga, jag är uppståndelsen och livet. Jag är världens ljus. Jag är vägen, sanningen och livet. Det som leder till himmelen. Ja. Jag är dörren. Jag är den första och jag är den sista. Jag är A och O. Ibland står det A och Alfa. Alfa och Omega. Begynnelsen och änden. Herren Gud, han som är, var och skall komma, den allsmäktige. Var kommer det här jag är ifrån? Jo, när Moses var i öknen och den där brinnande busken brann och han kom närmare så säger Gud, ta av dig skorna, den marken du står på är helig. Och så säger Gud då till honom, han ska gå tillbaka till Egypten och föra ut folket i Israel och allt det här. Och så säger, ja, men vad ska jag säga? Vad heter du? Vad är ditt namn? Vem ska jag säga att du har skickat mig? Då säger han, jag är den jag är.
Alltså jag är, det är namnet på Gud. Och Jesus säger jag är. Och det i och med betyder att han är Gud. När då de här skulle ta Jesus i Getsemane, så frågade han, vem är Jesus? Och Jesus säger, jag är Jesus eller Messias. Vad hände då? Kanske du inte lagt märke till att fångvaktarna allihopa, de föll omkull när Jesus sa, jag är. Så kraftigt är det namnet Jesus. Jag är. Och när Jesus säger att jag är, då är han ju också. I och med att han säger jag är, så erkänner han, jag är Gud. Jag är alfa och omega. Och vad då? Ja, men Jesus var med när han skapade jorden. Gud skapade himlen och jorden. Och han sa det, och det vart. Och det står att jag var med från begynnelsen, så Jesus var med. Det finns flera bibelställen som säger att Jesus var med hela vägen. Att Jesus träffade Mose innan Jesus var på jorden. Och två änglar. Och de två änglarna, det är de som gick då till Sodom och Gomorra. Men Jesus stannade kvar där. Abraham. Ja, Abraham. Och där Sarai, som betyder att den icke kunde få barn, fick reda att Jesus sa att ett år kommer jag tillbaka och då har du fått ett barn eller en son. Och då skrattade Sara. Så, hur skulle det ske? Jag är ju 90 år och gubben min, han är 100. Hur ska det gå till? Ja, och ändå fick de barn. Mot alla världsliga råd. Det Gud har sagt, det är det som gäller. Ja, Fader, jag tackar dig för den här dagen. Jag ber att ordet som du har visat mig och som jag har talat om, att det ska bära frukt och riklig frukt. Fader, vi bara ber att ditt rike tar gestalt i oss så att vi inte missar det som du har sagt. Vi missar inte himlen när vi har tagit emot dig. Men vi kan missa den kallelsen du har lagt in i våra hjärtan, i våra liv, att utbreda ditt rike. Att vara tillsammans med andra människor och visa på ditt rike. Vi är inte här bara för att få lite upp gemenskap och lite grann kul och så, utan du har kallat oss till en större uppgift. Jag ber att ditt rike ska ta gestalt i oss så att ditt rike blommar. Och så ber vi för väckelse. Vi ber om ännu flera i församlingen för det. Vi ber att ditt rike tar gestalt i Jesu namn. Amen. I tidens början var du det. Vilket underbart namn det är, min Jesus Kristus.
Vilket mäktigt namn det är, det namnet Jesus. Vilket mäktigt namn det är, vilket mäktigt namn det är. Min Jesus.